Programmet presenteras av de nya batterigräsklipparna från Stiga. Har du köpt en tyst och kraftfull batterigräsklippare från Stiga och saknar nu ljudet av traditionell gräsklippning? Då har vi lösningen för dig. Med spår som... och... eller klassiken. Streama gräsklipparljud volym 1 idag på stigabutiken.se. Årets mest nervkittlande travturné är igång. Provquizza redan nu på vinnarcirkeln.com.